Oh, musst du filmen, musst du ein paar Hemsi dann. Bronsten, Bronsten. Wettete. Ja, men det kanske funkar. Vad flöt. Jag ska lossa ut den så snabbt jag kan. Okej. Oh. Han vägrar att klappa ut det. Ta och snacka med benen, nacken. Kom, vi tittar bara, snabbt. Vad är det du måste göra?